Och nu är vi stint förbi. Titta, Sverige kommer att få en medalj på dagskidåkning. Den första på 19 år. Fantastiskt kört. Marie-Helene Westin från Sollefteå. Härligt, härligt, härligt. Grattis Sverige och grattis Marie-Helene. Fantastiskt kört. Oj, oj, oj. Jag höll ju på med väldigt mycket olika idrotter när jag var liten. Jag höll på med fotboll, jag höll på med gång, jag sprang terränglöpning, jag åkte skidor. Så att tidsnog så följde det naturligt att jag fortsatte med skidorna eftersom det gick bäst resultatmässigt då. Men var det liksom fristil som du egentligen var bäst på, eller har du varit lika framgångsrik med på klassisk? Nej, det var fristil som var min styrka kan man säga. Och när den kom, då hade jag väldigt lätt för att greppa den nya stilen. Så att jag tror jag låg lite före konkurrenterna rent tekniskt. När skridskotekniken slog igenom för ett par år sedan sa experterna att framtidens skidåkare var stora, starka, muskulösa atleter med lår som telefonstolpar. Marie-Helene Westin är 1,67 lång och väger 50 kilo. Se här när Marie-Helene passerar finländskan Marjo Matikainen hur oerhört lekande lätt det ser ut. Jag hade bra teknik. Jag lärde mig rätt så snabbt med fristil. Så att det tror jag hade som en fördel faktiskt. Marie-Helene Westin, vi har sagt nu att du ska vara bland de 7, 8, 9 flickor som ska göra upp om de 3 medaljerna. Jag kommer ihåg det loppet, det var ju som... Jag har kunnat åkt 2 mil till utan vidare. Det är en sån där dag som allting stämmer. Fast det börjar egentligen med att jag försåg mig. Och jag menar, det är ju inte en sån himla bra början. Men jag brydde mig inte. Utan jag var helt kolugn hela vägen. Och sen när jag åkte det där loppet, det var precis som jag behövde bara en liten utförsbacke, så var jag, då hade jag full kraft igen och bara kunna gå på hur mycket som helst uppför. Det var bara köra. Slippar sig ordentligt i låret så ser man nu att det är sant. För här kommer världsmästarinnan Marie-Helene Westin. 10 meter kvar. Härligt, härligt, härligt. Grattis Sverige och grattis Marie-Helene. Fantastiskt kört. Oj, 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 oj. Säg något, Björn. Just när jag kom i mål då bara sprutat tårar. Det är svårt att fatta det fortfarande. Ja, jag fattar ju. När förstod du att du jag var på gång? Jag måste smälta det här. Jag vet inte om det är sant. Så kom de då hem, våra längdåkare, hem från succén i Oberstdorf. Börjar du bli medveten om vilken uppståndelse du har väckt? Ja, jag förstår nog inte riktigt vad jag ställt mig till med, tror jag. Men jag lär nog förstå när jag kommer hem, tror jag. Är det jobbigt, tycker du? Ja, lite nervös säger jag nog. Du ser lite blyg ut i det sättet, va? Jo. Jag blir så full i skratt när jag ser mig själv, för att så oerfaren man var alltså när man var bara 20 år. Alltså jag pratade inte i onödan. Alltså jag sa inte mycket. Det var mest ja och nej. Det var så jobbigt. Jag hade jättejobbigt med det där med journalister. Och jag hoppade ut genom fönstret någon gång för att jag inte skulle konfronteras med massmedia. Och jag gick omvägar när jag såg att de kom. Jag hade jättejobbigt med det där. Vi har nog ungefär samma upplevelse, tror jag, med pressen, att vi var ganska unga när vi slog igenom och sen inte var van med uppståndelse. Så att vi var väl båda ganska fåordiga från början. Alltså vi fick ju aldrig, var ju aldrig tal om någon mediaträning på den tiden. Så att det var ju bara att försöka svara på alla journalisters frågor. Nästa fråga till Marie-Helene från Maria Schönbäck i Ängelholm, som undrar om du är nervös före en tävling. Ja, jag är nog lite nervös. Pirrar lite grann i magen och man blir lite kissnöd. Redan då. Är det svårare att lyckas på ett OS än på ett VM? Jag hade ju en ganska hög lägsta nivå. Det var ju väldigt sen när jag var sämre än 10. Sen under OS 88 så var jag ju regerande världsmästare då på 20 kilometer. Så att det var ju liksom, där skulle ju jag lyckas. Så jag hade ju väldigt mycket tyngd på mina axlar där. Och framförallt så hade jag ju jättehöga krav på mig själv. Att jag skulle bara lyckas där. Marie-Helene Westin.
var ju väldiga uppförsbackar och väldiga nedförsbackar. Vi hade ju aldrig åkt på så tuffa banor. Jag tänkte hela tiden, från start så tänkte jag, jag får inte ramla, jag får inte ramla. Och det är liksom, hjärnan registrerar ju inte att man säger, jag ska inte ramla, utan det är ju bara ramla, ramla, ramla. Så det var ju, det var bara kört. Jag var helt stel i benen. Efter 13 kilometer faller en utförslöpa. Ja, man blir mest förbannad att man ska göra en sån där grej. De stod ju där och tryckte ut mina skidor och stavar och skyddsnätet, där kom jag ihåg. Nej, det var hemskt att jag, när jag förstod att jag hade ramlat. Där har vi bilden, hon ser lite trött ut. 23.56. Ja, hon ser trött, sliten, tung ut i den där svåra backen. Nej, men det är klart att det är speciellt med OS. Det är ju bara vart fjärde år, så att naturligtvis så är det ju lite extra spänning. Och, du vet, man, helt plötsligt ska man bo ihop med andra idrottsmän och idrottskvinnor i en OS-by som du aldrig någonsin har träffat. Annars så är man ute med sitt landslag bara, och de känner man utan och innan. Man tappar bort sig själv lite grann. Men man ingår också i ett större lag, eller hur? Man är ju i det svenska stora laget. När man är på VM eller så, så är man ju bara med i sitt eget lilla landslag. Ja. Och sen så, man känner sig trygg i den liksom, i hela gruppen. Och sen helt plötsligt så är det jättemånga. Jag har ju aldrig lyckats på ett OS heller. Men alltså på OS så det förväntas så mycket av alla. OS är så stort, men det är ju lika stort som alla andra tävlingar. Men det är mycket runt omkring där. Det förväntas mycket av alla idrottsmän på ett annat sätt, tänker jag. Vad härligt hon har åkt och kommer att nu gå in på silvermedalj denna dag. Härligt! Tack, Billan! Sedan så kommer nästan ingen ihåg att jag tog VM-silver 91. Och det var nästan en lika stor framgång för mig personligen. Vilket lopp du har gjort! För då hade jag ett lite tungt år där, 88. Men sen kom jag tillbaks då, 91, och tog VM-silver, och det kändes som ett guld för mig faktiskt. För en vecka sedan opererades Marie-Helene Östlund i hjärtat. Igår ställde hon upp exklusivt för TV-sporten och berättade om problemen, skidåkningen och framtiden. Ja, det var strax innan start då det hände att jag fick en hjärtklappning. Och det var ju naturligtvis då, så förstod jag inte vad det var som hände, utan jag startade ju den här tävlingen och kunde inte åka mer än 500 meter ungefär. Sen var det stopp. Det var under uppvärmning. Jag kommer så väl ihåg när jag gjorde såna upphopp. Så tyckte jag att hjärtat slog så himla snabbt. Jag tänkte, men det, man tänker ju bara att jag är bara trött. Och så startar man och sen tappar man ju, alltså känslan i både armar och ben till slut. Så att jag ramlade ihop efter 500-600 meter där. Oj. Så att det har ju kunnat gått riktigt illa egentligen. Det var som påfrestning mentalt att göra den här operationen, så att jag kastade in handduken och kände att det var en anledning lite grann att sluta också, kände jag. Fantastiskt jobb, Marie-Helene Westin från Sollefteå. Härligt, härligt. Jag kan inte säga att jag längtar tillbaks. Det jag längtar tillbaks till, det är just den här atmosfären runt omkring, med det här sociala, med kompisarna. De här fantastiskt vackra platserna man har varit på. Och det saknar man, kan man sakna lite grann. Men träningen, det saknar inte en sekund. Alltså det... Nej. Härligt! Tack, Billan!